Känns det jävla bra, Agnes? Det känns så jävla bra. Våra framtid, alltså, jag känner bara att den har så mycket potential, liksom. Jag tror att bara vi hade fått typ smaka på att vara utan varandra typ 2 dagar så i rad utan alltså utan varandra här inne så hade man känt bara shit. Ja, bara det. Men, hade varit det har vi inte ens gjort. Ja, det får fan inte gå för länge mellan gångerna bara. Fan, det har jag lite panik över. Sen, vinner vi där kommer inte... jag lägga alla prispengar på resor till dig. Att vakna upp näst sista dagen känns overkligt och lite läskigt och jävligt kul. Och, ja, det är mycket känslor. Man är orolig för hur ska det gå nu. Vad som kommer hända idag, vad som kommer hända imorgon. Man känner längtan av att komma ut härifrån och framförallt komma ut härifrån med Niklas. Man är sjukt tacksam. Ja. Dels för möjligheten att jag fick komma hit och så här, lärt känna så mycket nya vänner. Men också att jag uppnått mitt syfte. Att jag hittar verkligen en person som jag kan bygga upp min framtid med när jag kommer hem. Det här var början på vår kärleksresa, tror jag. Mm. Alltså, det här är verkligen bara början. Mm. Jag känner mer känslor just nu för en person gentemot vad jag någonsin har gjort. Det är mycket känslor i luften just nu. Men det ska bli skönt att komma hem och starta ett liv där också. Mm. Alltså på riktigt liksom. Så att man verkligen... Vi är klara här nu. Ja. Ja, vi ska vara till sista då. Ja, det ska vi. Sitta hem hela skiten. Ja. Vad tror du kommer hända mellan oss då? Jag tror att båda måste landa. Jag tror att jag måste komma hem. Mm. Hitta mina rutiner igen. Och så, du vet, så åker du hem typ. Och sen så... Går det inte, bara så här, det är katastrof. Ja. Då får du komma bara, det är inte mer än så. Jag ser jättemycket fram emot att få komma hem, få visa Johan till hela min familj och bygga upp ett liv med honom utanför de här väggarna. Det ska bli så underbart. Åh jävlar, alltså, fatta att jag ska flytta till Stockholm. Den är sjuk. Den är fet. Jag längtar till vi kommer hem i alla fall härifrån. Mm, jag också. Kan jag säga att det har varit en jävla resa. Det ska bli skönt att komma hem och fortsätta. Alltså målet eller slutet är så fucking nära. Mm. Det är sjukt. Jag känner ändå att jag och Victoria har kommit så pass nära och vi känner varandra så pass bra. När jag är med henne så får jag pirr i kroppen och jag vill vara med henne hela tiden. Så jag har nog gått in här inne och blivit kär. Det är så det har blivit. Jag tycker fort vi klickar och sådär, men... Lena, vad känner du? Jag vet inte, alltså. Jag är dålig på att snacka känslor. Vi kan ju höra när vi kommer hem till Sverige och så tar vi det efter den punkten. Ja.